Jag har A genom 4 plus A genom 8. Jag måste göra det här liknämligt för att kunna sätta på en gemensam nämnare. Och då så har vi då 4. Om jag multiplicerar 4 med 2 så blir det 8. Och då ska jag multiplicera även täljaren med 2 så att jag förlänger och inte förändrar värdet. 2 gånger A. Det blir 2A. Delat med 2 gånger 4 som är 8. Plus A genom 8. Det här är ett a. Och Sen så sätter jag på en gemensam nämnare, 2A plus A, 2A plus A genom 8, 2A plus A, det blir 3A delat med 8.